Vid Värnens strand på sluttningen av Kinnekulle ligger den lilla byn Husaby. Under början av 1000-talet kommer Husaby att spela en roll i formerandet av riket Sverige. Längre fram under medeltiden blir det politiska läget allt mer turbulent. Stormannasläkter som till exempel de eriska och sverkiska ätterna börjar strida om makten. Kampen om tronen resulterar i blodsfejder mellan släkterna, men också i maktdemonstrationer från andra grupper i samhällets elit där man uppför uppseendeväckande byggnadsverk och exklusiva gravmonument. Allt för att slå vakt om sitt herravälde. Om vi tittar på de här gravmonumenten, otroligt påkostade och exklusiva gravmonument som har uppförts i Husaby. Och tittar vi på Västtornet, ett byggnadsverk, en maktdemonstration som vi inte riktigt vet vem som ligger bakom. Ifrån skriftliga källor så har vi kopplingar till en av våra tidigaste kungar, Olof Skötkonung. Olof Skötkonung donerar sin kungsgård till biskopstolen och han inrättar ett biskopssäte i Husaby då under början på 1000-talet. Men vem agerar i Husaby om det inte är kungamakten? Om Olof Skötkonung har skänkt sin kungsgård till biskopstolen och biskopen agerar i Skara, vem agerar i Husaby då under den här perioden? Och varför är det så viktigt att uppföra de här påkostade byggnadsverken och påkostade gravarna? För att få reda på mer om makten i Husaby så har man startat igång ett forskningsprojekt som ska försöka kasta ljus på många av de frågor som forskarna ställer sig runt Husaby. Husaby i sig är ju viktig på grund av det förknippat med Olof Skötkonung och en viktig del av svensk historia. Alltså vi vet att här finns eliter som sitter här och har sina tillgångar. Och så kommer kyrkan in och etablerar sig. Och de etablerar sig inte på okänd mark, utan det behövs helt enkelt en legitimation för det. Så att hela den här strukturen, hur den utvecklas, jag tror den är oerhört spännande. Vi har ju tre gravläggningar under det här stenmonumentet som är intressanta. Och de två översta är kvinnor. Och med sin armställning, hon ligger så här, så bör vi kunna knyta dem till högmedeltid, alltså lite senare skede. Den undre graven är en man och han ligger med armarna raka ut med sidorna. Och han har också stenar på varsin sida av huvudet och stöttar upp det på ett sätt som är betydligt mer ålderdomligt. Och man kan knyta det här gravskicket till den äldsta kristna perioden. Vem är det då som ligger längst ner under gravmonumentet? Hur såg hans värld ut här i Husaby för närmare 1000 år sedan? Är det en lokal makthavare eller är det till och med, som sägnen säger, Sveriges första kristne kung, Olof Skötkonung, som ligger begravd här? Är detta frågor som forskningsprojektet äntligen kommer att ge oss svar på? Om vi skulle kunna få fram DNA från den här mannen. Jag vet att man har tagit DNA från vad man tror är hans dotter, Ingegärd, som gifte sig med Jaroslav i Kiev. Och det är klart att skulle man jämföra de här DNA-uppsättningarna med varandra och hitta ett släktskap så är det klart att det säger ju någonting. Otroligt spännande. Det är inte i jakt på att klarlägga om det här är Olof Skötkonung eller inte som den här undersökningen är viktig. Jag vill gräva fram de här skeletten och se, finns det en släktskapsrelation mellan de här personerna? Och är det därför som de har begravts tillsammans? Eller kanske ännu mer spännande, finns det inte en släktskapsrelation? Och vad är det då som gör att man begravs tillsammans på det här sättet i samma grav? För att försöka få en bild om det finns en lokal makthavare som uppfört det mäktiga västtornet
så vill man i projektet också radarskanna golvet i tornet för att se om det finns så kallade stiftargravar här. Hittar vi stiftargravar från 1110-20-talet i Husabytornet, då kan vi ju med ganska stor säkerhet utgå från att det är inte biskopen som ligger där. För biskopen under den här tiden är djupt engagerad i att uppföra Skara domkyrka. Och det vet vi från många andra platser att biskoparna ville bli begravda i sin domkyrka. Skulle vi hitta stiftargravar eller gravläggningar i tornet i Husaby, så är det inte biskopen i Skara som låter begrava sig i Husaby. Utan då har vi en lokal makthavare som vill genom begravningen koppla sig och knyta sig till sitt byggnadsverk. Och därför så tror jag att det är så intressant och viktigt att ta reda på om vi har gravläggningar inne i tornet. Så tornet blir ju ett exceptionellt byggnadsverk, påkostat exklusivt, det är en manifestation för omvärlden. Precis på samma sätt som de här gravmonumenten framför tornet blir lite senare under den här perioden. Vi har de här byggnadsmonumenten i Husaby och det har gjorts arkeologiska undersökningar. Vi vet att informationen finns där. Vi vet att det finns kulturlager, det finns bebyggelselämningar, det finns gigantiska stolphål från början på 900-talet. Vi har en borg som kopplat till biskopen och som av allt att döma är mycket äldre än vad vi tror. Vi har ett enastående västtorn som är nästan till unikt. Men vi vet så lite om vad den här platsen har haft för betydelse för i de stora historiska skeendena, i det som utvecklas så småningom. Men genom att vi får jobba vidare med det här materialet så kan vi ta reda på så mycket mer om den här platsen som faktiskt är viktig för vår kunskap om det tidiga medeltida Sveriges framväxt.